remercier Martine, te remercier pour cette séance un petit peu particulière. Attends, je traduis avec ta camel. Han kommer visa lite sidor ur sin bok. Det kommer att vara ganska schematiskt och skissartat för att ni ska få en uppfattning om hur boken ser ut. Han kommer säga några ord. Ni får gärna ställa frågor via mig om det är någonting som ni tänker på. Då ska jag försöka förmedla till honom. Han kan bra engelska så att han kommer att kunna säga vissa saker. Men nu säger att han föredrar att prata franska just nu. Och sen kommer vi läsa ur boken. Så att vi tar ett steg i taget här. Très bien, Franck. Alors, oui, je voulais te remercier pour cette séance un petit peu particulière et comme le public peut le voir, on utilise la technologie de Skype. Han tackar, han tycker att, tackar för inbjudan att göra den här Skype-presentationen och tack publiken för att ni har kommit. Alors, c'est la technologie qui a été inventée il y a pas si longtemps permet d'être présent parmi vous ce soir. Det är den tekniken som har fått möjligheten att vara hos oss ikväll. Mais elle, ça est aussi intéressant parce que les portraits chinois sont d'une certaine façon aussi un enfant de cette technologie de l'internet. Boken på portrait chinois, kinesiska porträtt, man översätter det, är ett barn eller en produkt av den här typen av teknik inom bemärkelsen teknologi. En fait, on pourrait dire que le point de départ de mon travail pour chaque livre ou pour chaque œuvre que je fais, c'est une situation d'opacité. Ok, on sait que chaque arbitre ou book que man gör est un type de. Vad säger man? Ogenomskinlighetsprocess.